Nu var det färdigt. Nu var det färdigt. Nu kan du inte påverka så mycket mer. Nej. Hur känns det? Det känns bra. Det känns bra. Ja. Hur vill man göra? Att man häller på lite denna eller? Ja, man kan dra på en sked där och sen så har man en buljong här. Så den får man gärna hälla på ganska mycket av. Okej, då gör vi det. Vi följer exakt sådär, ja. Ditt råd. Precis. Mycket buljong. Det var all buljong. Allt ihop, det är gott. Då lägger jag den så att den bara försvinner ner där. Vi kör lite så. Jag kan börja smaka, Anders. Ska du börja smaka? Ja. Och då får du den här. Kan du börja smaka på den då? Tack. Ja, du har lagat den här maten en gång innan till oss och till juryn. Och då tyckte de den var så bra att du blev den bästa av de 22, då topp 8. Så att du fick komma hit och tävla om sista chansen. Hur känns det att vara så här nu? Det är 8 väldigt duktiga som står här. Eller nu är det 3 jämte dig och det är ytterligare 4 som ska tävla eftermiddag. Det är svårt att säga. Man försöker, den här rätten har kommit fram till för länge sedan. Och jag försöker att behålla den idén jag hade från början i rätten. Och sen så försöka spika min rätt så som jag har tänkt den. Och det får bara eller brista. Och det är ingenting du känner att det här skulle ha gjort lite annorlunda eller jag skulle ha tänkt så här istället? Man kan ha tänkt lite i början kanske. Signalkräfter att få tag i det nu är inte det lättaste som finns. Så det har varit lite jag att få tag i råa signalkräfter. Men då det kanske man inte skulle ha gjort om man hade tänkt att man skulle gå hela vägen hit. Använda sådana saker. Ja, det är ju det. Det är definitivt något man måste tänka på i matlagningssammanhang. Att när tävlingarna sträcks över längre period så kan det vara så att råvaran inte finns längre eller att det är väldigt svårt att få tag på. Mm. Vad säger du, Rickard? Är det... Väldigt gott, väldigt fräscht, väldigt det du har beskrivit, jag kommer verkligen till sin rätt. Perfekt kokt fisk, palotinen är med bra konsistens, härligt med lite kontraster, syra och sötma, krämigt och krispigt. Och det finns mycket bra delar i den här rätten, måste jag säga. Den är ju lågtempad. Vad kör du för temperatur? 48. Kan du berätta för oss lite grann om mjölkkokningen? Jag tar rimmagösen. Först i saltvatten. Ja. Och sen så tar jag en del av rimlagen. Och blandar med hälften mjölk. Sen så vakuumförpackar jag gösen i rimlagen som är blandad med mjölk. Okay. I en vakuumpåse. Sen får den koka i 30-35 minuter i vakuumpåse på 48 grader. Just det. Det är i cirkulator då, eller? Precis. Och för alla de som inte vet vad en cirkulator är, så är det en liten behållare med vatten. Där den här värmeri kan man säga som värmer till exakt rätt grader. Den kan aldrig gå över 48 grader. Nej. Och det enda som kan hända är att den går på 48 grader en längre tid, så bryts fibrerna ner mer och mer ju längre den går. Men 30 minuter tycker jag har blivit lagom. Det är intressant, det är ju det att de här sista, låt oss säga, 15 åren så har det hänt väldigt mycket just med tillagningsmetoderna. Man tillämpar alltså längre tillagningstid på mycket, mycket, mycket lägre temperaturer. Och det gäller ju i princip allt, både fisk, kött och grönsaker och rubbet. Ja. Jobbar du mycket med det? Ja, mycket, eller hyfsat mycket i varje fall. Ja. Cirkulator, det använder vi ju till... Alltid på jobbet när vi har, eller menyn när vi har vi alltid någonting som förr eller senare kommer gå i en cirkulator någonstans i menyn. Att sen kan det vara i missanplatsen att man cirkulerar saker. Det behöver inte vara för service nödvändigtvis, men det kan vara. Ja, vi säger good luck. Tack så mycket. Ja, det var gott idag också. Tack. Nu får juryn avgöra vad som händer. Tack, bra jobbat, bra jobbat.